Jag tänker att vi tar en liten paus från månen och hela äventyret där uppe i rymden, och istället så går vi tillbaka till rymden igen och går och fighter på aliens på ett spaceship med massa vänner, och jag vet inte vart de är. Wow! Där var det! Ja, du kunde inte se mig, va? Nej, jag kunde inte se någon av er. Så att, det här är, jag tror det heter vadå? Kosmonauts, och vi ska döda massa aliens och vi ska samla luft och vi ska överlösa så länge vi bara kan. Jag samlar luft. Samla luft, ja, det hade haft det. Kör igång, så bam. Vi får komma upp hit, för här är dörren in. Wow! Vad är ni för objekt nu? Utforska skeppet. Jag utforskar. Jag utforskar speedrun-style. Här finns en docking bay. Cool! Jag ser ut i rymden. Jag spelar dator. Jag hittar museumet. Oh, men är det slime? Så? Oj, det kommer ett slime-monster! Jo. Wow! Vi lyckades. Vad har ni för objektiv? Defeat the massive slime in there. Oh, men har vi alla samma? Det drar ju upp här, jag vill hänga med. Ja, du pratar med mig, förlåt. Nah. Ja. Vi drar upp isen. Då kan du klicka shift. Vi ska hit, ja. Jag följer med. Oh, wow. Var är ni någonstans? Ovanvåningen. Jag har åkt upp för någon hiss. Oh my god. Oj. Jag vet, det är jätteslime här nere. Eller uppe. Ja, är det där vi ska döda? Nej, jag dog. Jag dog. Ja, följ med mig. Okay. Nej, jag dog. Ja, men ska vi vara här, gissar jag, eller? Ja, in the office, ja. Det här är väl office. Vart office? Nej, det är kafeterian, eller? Yes! Oj! Ja, lite där! Trevlig åktur. Är luften för hela skeppet, eller? Ja, det kanske är. Då borde vi ha vissa som alltid letar efter luft och vissa som gör uppdrag. Men någon som vill bara gå och samla luft hela tiden. Ja, okej, gör det. Ja, det är en till stor slime. Oh my god. Oh, damn. Åh oh, nej, jag gör inte ett bra jobb här. Halv sylt håller på det. Ja, den sa det till alla att vi hade halv sylt. Ja. Vet du, vi kan köpa vapen och grejer. Ja, exakt. Och det är en svår jäkel bakom. Jag dog. Men jag vet inte om de här luften är för alla. Det verkar så, eller? Oh, det är första reaktorn. Oh my god. What? Det här borta, tror jag. Ah! Ja, hej Marcus, vi ska ändå vara här. Åh, va? Ja. Vi här. Åh, hej! Tjena, vem ska vi döda idag? Oh my god. Den här snubben. Och den här snubben. Men jag undrar en sak, i shoppen, är de upgradesen för alla eller är det för en person? För de kostar points. Åh, luft. Jag hittar en till en luft. Men om jag köper dubbelt så mycket hälsa, har ni den nu? Ja, vi fick värsta ultra. Let's go. Men köper jag mer attack damage också? Oh my god, let's go. Du har gjort mig starkare, Olof. Grejen, när vi gör uppdrag så spanas det en lufttank någonstans i skeppet. Oh. Ja, jag och Max går här och gör uppdrag. Unclog the sinks. Vi är snart ingen luft kvar. Nej. Ja, han klockar dem. Han klockar dem. Och sitter luft. Nej. Det var svårt. 7980. Men jag tänker att vi måste tänka ut en plan. Och sen då kan jag och Max vara på nedervåningen. Marcus och Duno på ovanvåningen. Och så kör vi igång. Ja, kom igen nu, Duno. Nu kör vi. Ja. Mest prenumeranter på övervåningen. Kör vi. Vänta, vart hade vi hissen? Nu gick jag fel. Var inte den här framme? Okej, vi lyckas nu. Det är lugnt. Så. Kan du köpa något åt oss då? Ja, jag tänker det. Han klockar sinks. Det är på första våningen, vet jag. Men nu är vi snabb. Och upstairs bathroom sink. Ja, vi måste göra allting här. Ni tar inte hand om någonting. Hallå. Se, var är nästa upp? In the server. Okej, det är här. Det är första våningen. Men vi får in den i rummet först. Och sen, för det är is i rummet. Ja, luft här. Luft. Slime. Servitory. Uppåt. Filen är lite uppåt. Ja, precis. Jag känner mig upgrades. Lura in dem. Vänta, låt dem hoppa in i. Ja, ska vi lura in dem så att vi kan döra dem i? Yes. Eat all food in cafeteria. Ja, nice. Ja, men vad är det här med grejen? Ni tar de lätta jobben, alltså. Nice. Gott. Gott. Men det är lugnt, jag ger dig ett nytt vapen. Oh, vänta, yxa. Ja, jag kan aldrig se att det är du eller om det är ett monster, för att de gör också saker. Ja. Här var det, okej. Okay. Fixar vi dem. Oh my god, vad är det här stället? Coolt. Här är Star Wars. Ja, det var högklickar där det är så här. Så. Ja, vänta, va?
Wow. Ja, det här är rummet. Observatoriet där uppe, va? Ja, jag har observatoriet här uppe. Ja, just det. Nu ska vi se. Och se. Här köper jag också en pilbåge. Oh, nice. Oh, vänta, vi har jättemycket pulse arrow. Mm, så mycket vapen. Ja, jag vet inte vad jag ska använda allting. Hoppa igen. Läva ni nu. Ja, det här borta. Det är vid starten av hela grejen. Det var en oxygen-grej där. Är du inne i Star Wars-rummet, Linda? Ja, är det ett Star Wars-rum? Ja, det är där Luke förlorar sin hand. Ja, jag har inte sett Star Wars. Ja, jag har sett reaktorn. Har du sett The Office? Nej. Nah. Inte jag heller. Det är just så att alla har sett, liksom. Ja, oh, här nere. De blir glada när någonting händer. Ja, nu är det din tur att lära dig. Hur mycket vi ska göra? Ja, kör på. Nice, okej. Okay. Oj, vad jag lär mig. Oj, jag lärde mig att den där var. Vänta, hur lär jag mig? Det är bara högerklicka på golvet. På golvet? Varför är golvet? Det är där man lär sig grejer. Oj, vad jag lär mig om golvet. De är fina och sånt. Oj, vad jag lär mig. Så, nu lär jag mig. Och det är här nere. Eller? Yep. Ja. Eller upstairs, men... Ja, upstairs. Två av dem oss. Men varför har du en vit outfit, Max? Jag plockade upp den där borta. Du plockade upp den? Kom hit. Men det här vill jag också göra. Jag går upp i det här. Jag öppnar upp en dörr här för att komma åt den här. Oh! Jag hade ingen aning om att jag lyckas stå på med den. Cool. Häftigt, men nu är vi coola och sånt. Ja, vi är på 10 000 poäng nu. Bam, bam. Jag tror inte vi har något mer att köpa. Vad gör alla NPCs förresten? De bara så pratar eller? Jag snackar med dem. De gör inte något vettigt. Oh my! Den här Emma här gjorde så att jag blev helt förvirrad. Jag var nära på att falla ner precis med Star Wars. Ska alltid då referera till Star Wars. Ska vi byta plats kanske då? Få lite ny miljö. Nej, alla dissarna. Ja, alla dissarna. Hej. Oj, vad mycket monster här. Ni har inte tagit hand om det här stället. Hallå. Vi får försöka lära oss hur övervåningen fungerar. Ja, vart alla rum ligger. Ja, det var så bra. Den här NPC dansar ju. Oh, reaktorn, jag tror den är här borta. Ja, oh, vi fick aldrig göra det. Nej, vi fick aldrig Star Wars-grejer. Och jag har inte refererat den för många gånger. Star Wars. Nej! Sluta då. Nej, jag föll ner i reaktorn. Va? Du till och med utspelar scenen från Star Wars. Alltså, det får du ge dig. Hej, hörni. Oh, det är ju Star Wars-grejen. Nej, får ni ännu mer Star Wars-referenser? Det får du ge dig. Oh, nej. Jag hittade före health and inspection. Skulle ju precis komma dit ju. Ja, research books. Det var ska vi... Nej, vi är inte så smarta. Golv. Golv är smart. Ja, vi är smarta. Ja, golv är fina. The floor here is looking fine. Oh, let's go! Jag är så jäkla hungrig efter att jag inte ätit någonting innan. Det var gott. Äntligen får vi anklaga lite zinc. Ja. Ja, det är rätt ordet. Åh, akta dig! Health and safety. Åh, där är det ju! Self and safety. Self and health. Ja, self and health. Vi startar upp i 20 000. Man arbetar lite här i observatoriumet. Ja, du skulle ha slimes här. Nej, så jag var här. Passande. Har du observerat att det är slimes i observatoriumet? Ja. De måste de mest sitta i stolen. Ja, smart ska vi lära oss. Yes, golv. Älskar golv. Alltså du, jag vet inte om ni har hört om golv, men de är så fina och bra. Älskar golv. Vad de gjorde av? Golv. Ja, golvmaterial. Ja, de måste klicka på knappar. Oh, aj. Ah, yes, smart. Research. Golv. Har ni lyckats lista ut vad det är för golven? Nej, inte än. Ah, här står att golv är gjort av golv och golv är gjort för att man ska ha något att stå på. Aha, det var därför de uppfann golv. De är smarta, de där som uppfann golv. Ja, innan de hade golv så hade de bara void. De gick på ingenting före golv. Ah, golv igen. Golv, mitt favoritämne. Det är ditt favoritämne i skolan. Ja, golv. Det är det roligaste när de säger att nu ska vi prata om golv. Det ska vara en busig grej. Jag ska sno våra danser. Nej. Missade. Nej. Snå dajsen. Här är self and help. Self and help. Vad gör du här uppe? Jag är self and health and self instruction.
Här är Star Wars, här är Star Wars-scenen och sånt. Det är här de ska säga så här: Luke, I am your father, du vet. Så det är egentligen inte så de säger. Och sen bara, ah. Ja, exakt. Och jag var Darth Vader. Jag är här, jag kan hjälpa till. Du, Max. Vad har du gjort? Är du under... Jag är under badrumsgolvet. Ah, tack. Är du under golvet? Nej, jag går på stationen. Jag ramlade också ner där. Nej! Vi är utanför rymdköpet. Ja, vad har ni gjort för någonting? Vi kommer dö! Vi kommer dö! Ja du, vi är tre stycken utomhus. Ja, hälften är hälften numera här nere. Oh my god, vart är ni någonstans? Jag lyckas escapa det här stället nu, du klarar dig själv. Här är jag hälften hälften, vi kommer dö! För vi har ingen oxygen! Men hoppar du nog ner? Vi förlorar! Tack så sjukt mycket Nicola när vi var här i rymden och flydde. Och vi till och med flydde själva stationen vi var på. Och nästa gång så kan jag och Duno faktiskt gå ut på månen och se vad vi hittar där. Och så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då!